Och där gick starten. Till hennes majestät drottningens pris över 3800 meter. Häck. Det är nummer 4, Lindenthaler, som tar ledningen. Närmast följd av nummer 3, Calvados. Nummer 1, Messi. Och därefter nummer 5, Omotto Sando. Avslutar fältet just nu gör nummer 2, Herr Silvio. Vi går tillbaka till fronten där vi har nummer 4, Lindenthaler. Närmast följd av nummer 3, Calvados. Där är nummer 1, Messi. Det går bra. Där har vi 5, Omotto Sando. Ett par längder ner till nummer 2, Herr Silvio. Nummer 4, Lindenthaler. Senast var den slagen av Calvados. Är i front. Före just Calvados. Hoppar bra över där. Följs närmast som trea då. Nummer 1, Messi. Därefter har vi nummer 2, Herr Silvio. Och nummer 5, Omotto Sando. Häcken där, det går bra också. Och i ledningen har vi fortfarande 4, Lindenthaler, Christopher Roberts. Närmast följd av 3, Calvados. Med Niklas Löfven. Utvändigt om den, 1, Messi, Kim Stern. Därefter följer nummer 2, Herr Silvio, med Daniel Wierenstål. Och avslutar fältet just nu, gör nummer 5, Omotto Sando med Henrik Engblom. Kommer in på upploppsrakan för första gången. Då väljer de lite olika spår här. Vi har invändigt nummer 4, Lindenthaler. Utvändigt nummer 1, Messi. Bakom Lindenthaler följer 3, Calvados invändigt. Därefter följer nummer 2, Herr Silvio. Och avslutar fältet gör nummer 5, Omotto Sando. Då kommer vi förbi mål här för första gången. Då kommer nummer 1, Messi, upp och känner lite på ledande. 4, Lindenthaler. Invändigt där bakom följer nummer 3, Calvados. Och där finns också nummer 2, Herr Silvio. Sen är en lucka ner till nummer 5, Omotto Sando. In i svängen, fortfarande i ledningen som så har varit hela loppet. Nummer 4, Lindenthaler. Nummer 4, Lindenthaler. Närmst utvändigt om sig har du nummer 1, Messi, och nummer 2, Herr Silvio i rygg. Som fjärde häst följer sedan nummer 3, Calvados. Jag ser att Henrik Engblom har stannat upp nummer 5, Omotto Sando. Vi har i ledningen nummer 4, Lindenthaler. Närmst följd av nummer 3, Calvados. Därefter nummer 1, Messi. Och som fjärde med fortfarande med i leken, nummer 2, Herr Silvio. Nummer 4, Lindenthaler, fortfarande lätt hoppande. Före 3, Calvados, 1, Messi. Och sen är det 1-2 längder ner till 2, Herr Silvio. Fortfarande väl samlade alla 4. Fortfarande har vi i ledningen 4, Lindenthaler. Vi går nu in i sista sväng. Närmast följer därefter nummer 3, Calvados, invändigt om den. Därefter ser vi att nummer 2, Herr Silvio, smyger närmare. Och där finns också nummer 1, Messi. Det ser ut att kunna bli ett riktigt, riktigt spännande upplopp. Där vi har i ledningen nummer 4, Lindenthaler, invändigt om den. 3, Calvados, ut, längst ut, nummer 1, Messi. Och där är också nummer 2, Herr Silvio. Längst in 3, Calvados, utvändigt om den 4, Lindenthaler. Nummer 3, Calvados, nummer 4, Lindenthaler hoppar samtidigt över hindret här. Det är nummer 3, Calvados, närmast följer 4, Lindenthaler. Nummer 3, Calvados, nummer 4, Lindenthaler, och de hoppar jämnt. Det är sida vid sida. Det kommer att bli ett spännande upplopp. Det är nummer 4, Lindenthaler, nummer 3, Calvados. Nummer 4, Lindenthaler, nummer 3, Calvados. Nummer 4, Lindenthaler, Christopher Roberts tar revansch för senast. 2, 3, Calvados. Tredje plats nummer 1, Messi. Fjärde nummer 2, Herr Silvio.